Hallå allesammans och välkomna tillbaka till Konrad Ågård recenserar med Thomas Konrad Ågård Engström, där vi idag ska ta en titt på Karuba. Och Karuba är ett spel för 2-4 deltagare från 8 år och uppåt med en cirka speltid på 40 minuter där spelarna utforskar just ön Karuba. Och här försöker man få sina expeditionsmedlemmar att korsa den här spelplanen för att hitta de 4 tempel som finns på andra sidan. Och den spelare som lyckas komma först till varje tempel kommer få mer poäng av detta. Men man kan även hitta poäng på vägen dit när man lägger ut sina spelbrickor för att försöka då forma vägar från varje expeditionsmedlem till de här templen. Exakt hur det här fungerar och hur spelet ser ut ska vi se här och nu. Efter många månader på havet har spelarna och deras expeditionsteam äntligen anlänt till ön Karuba, och nu kvarstår bara att lyckas leta sig fram genom djungeln för att hitta de 4 ökända templerna som håller olika skatter i sig, och det här är hela poängen med resan. För genom att få placera ut spelbrickor på sin spelplan av Karuba, där varje spelare alltid plockar samma bricka men lägger ut dem precis som man själv vill, så försöker man på så vis att försöka bilda då en väg som leder från expeditionsmedlemmarna till deras respektive tempel. Längs vägen så kan då de här medlemmarna också stöta på såväl kristaller som guldbitar som, om de stannar där, får plocka upp. Och detta bidrar då med extra poäng i slutet av spelet. Den spelare som faktiskt är först med att lyckas föra en av sina expeditionsmedlemmar till ett tempel av matchande färg kommer också att få mer poäng för detta än vad motspelarna får om de lyckas göra samma sak. När någon spelare har lyckats guida sina 4 medlemmar till alla sina tempel, eller att alla djungelbrickor helt enkelt är slut, så avslutas spelet, och den spelare som då har samlat flest poäng totalt är vinnaren av Karuba. Det här var en snabb förklaring av Karubas koncept, och för er som är nöjda så här kan man ju hoppa vidare till min slutplädering för att få min analys av spelet, men för en fördjupning i spelmekaniken och reglerna så ska man fortsätta titta. En spelomgång av Karuba börjar då med att spelarna först och främst plockar åt sig varsin sån här spelplan och även 36 stycken djungelbrickor, 4 stycken expeditionsmedlemmar och också då tempel av matchande färg som medlemmarna är. I mitten av spelplanen så staplar man de poängbrickor som tillhör varje tempel med olika värden som är i fallande ordning. Därefter ska spelarna nu tillsammans bestämma var någonstans som expeditionsmedlemmarna börjar och var de 4 templen finns placerade någonstans på ön. Man sätter ut varsitt par av en sådan här medlem och ett tempel, där templet placeras på någon av djungelbrickorna längs med spelplanen, medan expeditionsmedlemmen placeras någonstans längs med strandkanten. När en spelare då har bestämt sig för var någonstans som såväl en expeditionsmedlem som ett tempel har matchande färg ska placera sig, så gör alla andra spelare precis likadant på sitt spelbräde. När alla spelare väl har gått igenom alla medlemmar och placerat ut dess motsvarande tempel är man redo att börja spela. Man drar då lott om vem som blir första spelaren, den så kallade expeditionsledaren, och den här spelaren skapar då en upp- och nedvänd stapel av sina djungelbrickor, medan alla övriga spelare istället sprider ut brickorna runt sin spelplan, uppvända och sorterade efter sin siffra i hörnet. Nu börjar då expeditionsledaren med att dra den översta djungelbrickan i sin stapel och meddelar högt vilken siffra som denna har. Alla andra spelare plockar då exakt samma bricka med samma siffra från sina utspridda djungelbrickor, och alla spelare får därefter bestämma var för sig vad man vill göra med sin bricka. Man kan antingen placera ut den på spelplanen eller helt enkelt förkasta den för att kunna förflytta en av sina expeditionsmedlemmar. När en bricka blir placerad så måste siffran alltid vara vänd uppåt, det vill säga ligga placerad så att siffran då befinner sig uppe i det vänstra hörnet. Vägarna på brickan, de behöver däremot inte följas åt och bilda en kontinuerlig förbindelse, utan kan lika gärna skapa återvändsgränder. Om djungelbrickan visar symbolen av antingen en kristall eller en guldklimp, så placerar man respektive komponent ovanpå den brickan i samband med att brickan hamnar på spelplanen. Skulle man istället välja att förkasta sin djungelbricka, ja då får man förflytta en av sina medlemmar upp till lika många steg som den här djungelbrickan hade antalet vägar som leder ut från brickans kanter. En medlem måste givetvis följa vägarna på de djungelbrickor som man har bredvid sig, och man kan inte förflytta sig utan att ha en bricka att faktiskt ställa sig på. Vidare får flera medlemmar aldrig stå tillsammans på en och samma bricka, och det är heller inte möjligt att försöka hoppa bock över en annan medlem.
Om expeditionsmedlemmen avslutar sin promenad på en bricka som då har antingen en guldklimp eller en kristall på sig, då överförs den här komponenten till porträttet som avbildar den här expeditionsmedlemmen med sin matchande färg på porträttet. Skulle en spelare då faktiskt lyckas att nå hela vägen fram till en tempel som är av matchande färg som en expeditionsmedlem, så får man också ta den översta poängbrickan som ligger här. Skulle det vara så att flera spelare lyckas med detta under samma spelrunda, då får de andra spelarna även plocka guldklimpar och eller kristaller för att komma upp till samma poängsumma totalt sett som den poängbrickan som först blev tagen. Så här kommer nu spelet att fortgå spelrunda efter spelrunda med expeditionsledaren som drar den översta djungelbrickan i sin stapel och meddelar till övriga spelare vilken denna är så att de kan ta exakt samma bricka. Därefter får varje person välja var för sig ifall de önskar placera ut den här brickan var som helst på spelplanen eller om de helt enkelt vill förkasta den för att istället för kunna förflytta en av sina medlemmar. Spelomgången den blir avslutad antingen när en och samma spelare har lyckats få alla sina medlemmar flyttade till sina respektive tempel eller när expeditionsledarens stapel med djungelbrickor har tagit slut och man räknar då poäng. De här poängbrickorna de är helt enkelt värda den siffran som det står på dem medan alla guldbitar är värda 2 poäng och kristallerna är värda 1 poäng per styck. Den som har flest poäng totalt vinner Karuba. Och så spelar man alltså Karuba, och jag förstår verkligen att det här var ett av de 3 spel som ju i år blev nominerat till att vara årets spel i Tyskland. Nu vann inte Karuba detta, men jag förstår verkligen nomineringen och tycker att det här är ett otroligt snillrikt spel för att vara så himla enkelt. Och det är ju inte ett koncept som jag inte har sett tidigare heller egentligen. Alltså, nu har vi alla lagt ut spelbrickor och promenerat med spelfigurer och hämtat poäng och liksom haft det här med att den som kommer först fram till någonting får mest poäng. Men det är roligt verkligen hur det fungerar med att alla ändå bygger ön på samma villkor, att en spelare tar en bricka och läser upp vad det är för siffra och alla andra ska hitta exakt samma bricka och sen får varje spelare bestämma för sig. Trots att öarna ser exakt likadant ut så bestämmer du då vars vill du lägga den här brickan eller vill du kanske inte ta och slänga den för att få gå med en av dina expeditionsmedlemmar istället. Så himla enkelt men ändå så himla roligt. Och att spelet går ju väldigt väldigt snabbt att ta sig igenom också, men man kan ändå sitta och tänka ganska länge på vad man vill göra med sin bricka, men alltså det här simpla spelet med hur snabbt det går att spela, det gör verkligen att det här är ett suveränt brickläggarspel, och som sagt det gör en ganska stor skillnad ändå och är väldigt roligt just att alla har samma villkor hela tiden, och det gör ju också att det spelar absolut ingen roll vem som är första spelare, vem som är expeditionsledare, för du har ingen fördel av det utan alla får ju fortfarande spela på just samma villkor hela tiden. Snillrikt verkligen och väldigt roligt, och det är så spännande de gångerna som speciellt det blir uppläst bara en sån sak som en korsning. För både korsningen och även de här T-korsningarna kan ju användas på så många olika sätt. En korsning är ju verkligen en valfri bricka. Du kan lägga den för någon expeditionsmedlem och verkligen få den expeditionsmedlemmen att gå precis hur du vill. Men å andra sidan är den också 4 steg. Eller man kanske vill försöka använda den för att koppla ihop flera stigar till en så att flera expeditionsmedlemmar kan liksom använda sig av samma stig för att man inte ska behöva lägga ut riktigt lika många djungelbrickor utan kan börja kasta brickor för att man ska få promenera istället. Och sen också det här med att under tiden som man promenerar vill man ju också gärna plocka på sig de här kristallerna och guldklimparna. Och man vill ha lite koll på hur mycket har de andra spelarna lyckats plocka åt sig och framförallt hur nära är de att ta sig till ett visst tempel och hur nära är jag att ta mig till samma tempel eftersom det då är den som kommer fram först som får mer poäng. Och det där justeras lite grann då beroende på om du är 2, 3 eller 4 stycken personer som spelar det här spelet. Då kommer det att vara allt från att den ena kan få 5 poäng till att den andra kan få 3 poäng eller att det kanske är 5 till 4 till 3. Som sagt, det här skiftar då beroende på hur många som spelar. Och det är som att det är så himla enkelt men det är så himla snillrikt. Jag har ingenting att klaga på när det gäller Karuba. Alltså jag tycker det är ett riktigt roligt spel. Från 8 år och uppåt också, suveränt bra spel för familjer, ett bra spel för strateger också. Det finns så här, mycket mer strategi här än man kanske kan tro till en början. Och så är det ett jättebra både familjespel men också ett nybörjarspel. Det här kan absolut vem som helst spela och komma in i superenkla regler, gå snabbt och spela, inte så mycket och liksom klura på
Och det går ganska snabbt från spelare till spelare. Alla gör ju liksom sitt samtidigt, så det finns ingen dödtid på det viset heller. Och man kan skratta och prata lite grann sinsemellan vem av ens expeditionsmedlemmar som har lyckats samla på sig flest saker under vägen som man har gått till templet och så vidare. Suveränt spel. Jag verkligen rekommenderar Karuba till vem som helst. Det här var himla rolig upplevelse, så tummar upp definitivt. Är det så att någon av er blir väldigt sugen på att köpa Karuba just nu, så finns det då till ett lite förmånligare pris hos just worldofboardings.com, som jag tackar så jättemycket för att man har lånat mig det här spelet så att kunna göra en recension på det. Och just nu under 2 veckor framöver, vilket är då vecka 38 och vecka 39 2016, så är det 10% rabatt på det här spelet om ni beställer det då från worldofboardings.com eller går till den fysiska butiken. Använd bara den här rabattkoden, eller säg helt enkelt när ni är i butiken vid kassan att ni har sett den här recensionen med mig, så får ni rabatten direkt draget i kassan också. Men gör ni då en internetbeställning på worldofboardings.com, skriv in den här rabattkoden när ni har lagt spelet i kundvagnen och har gått till kassan för att betala, så finns en liten länk där man klickar i för att fylla i en rabattkod. Så som sagt, 10% rabatt i sådana fall på spelets värde under vecka 38 och 39 2016. Och det var allt jag hade att säga för den här gången. Jag ska också en gång till säga att nu sticker jag iväg på semester, så vi kommer inte att synas igen på en hel månad. Däremot kommer jag att publicera åtminstone en, om inte två stycken spelrecensioner på digitalescape.se, där jag ju med jämna mellanrum försöker att lägga upp just skrivna recensioner på de spelen jag inte hinner med att faktiskt göra en video på. Men så att som sagt, digitalescape.se, där kommer man att kunna hitta skrivna recensioner, både de som jag har skrivit sedan tidigare, men ni kan också då se fram emot mina skrivna recensioner under den här månaden som jag är borta. Är det inte så att någon vill följa mig på min resa när jag åker till Japan och Kyoto, så har jag även en blogg som heter konradago.me, där man helt enkelt kan se vad jag gör där borta i Japan. Annars hittar ni mig också på Twitter, där jag heter konradago kort och gott. Och ni kommer också kunna träffa mig under november på Mittcon i Sundsvall. Och Mittcon drar igång den första helgen där i november. Jag tror det är från och med den 3 november till och med den 6 november som Mittcon är. Och jag kommer att vara där just på helgen för att helt enkelt spela sällskapsspel. Så har ni vägarna förbi Sundsvall, kolla in mittcon.org för mer information kring allt det här. Så kanske vi ses där och då. Om inte annat så önskar jag er alla en fortsatt trevlig oktober månad och även slutet av september nu. Så ses vi igen om en månad i en ny Konradago recenserar. Ha väl allesammans till dess.